Hej och välkomna till denna korta information om resan till Transsylvanien den 5-10 maj 2024. Jag tackar er för att ni vill lyssna på inspelningen. Tyvärr så gick det inte så bra med tekniken idag när vi skulle ha live-mötet. Så det gick bra att köra mötet på plats med de deltagarna som var på plats. Men vi försökte ansluta oss via Zoom och det gick halvbra. Så det var inte tillräckligt bra för att vi ska kunna ha ett flytande möte och därför så kör vi en inspelning nu. Men ni är väldigt välkomna att återkomma med frågor som vanligt på telefon. Ni vet att jag har telefonnummer 070-744 31 och ni kan nå mig då på detta nummer för att ställa frågor. Några var också med på live-mötet en liten stund och tog över och berättade om um, um, lite grann om, om resan. Hon kommer att vara ansvarig reseledare. Jag är uh, assisterande reseledare. Jag kommer att vara med uh, bara under de två första dagarna till och från. Så uh, det är uh, mest några som är min... Uh, Uh, business partner och min uh, lilla syster faktiskt också. Men vi samarbetar sedan länge tillbaka som reseledare inom Experience Transylvania, så tack så mycket för att ni vill följa med på resan. Och nu går vi lite igenom det vi skulle ha sagt. Och eh, som vanligt så börjar vi, eh, intresset för Transylvanien börja eller brukar börja med någon fascination för eh, Dracula eller för eh, att man har hört om Transylvanien för att Dracula kommer därifrån, så att säga. Men ni vet nu redan, alla ni som är med på resan har på ett eller annat sätt bekantat sig redan med Transsilvanien via våra um, inspelningar, på eller via våra uh, digitala guidningar som vi har haft under pandemin uh, till Transylvanien Och några av er har redan varit där och några av er har pratat ofta med mig om Så det är så att alla ni på ett eller annat sätt är bekantade med resmålet. Och där ni redan vet, ni har kanske redan sett denna bild flera gånger, för jag har i alla fall visat det många gånger. Det tycker jag att det är mest talande, eller en av de mest talande bilderna på hur Transylvanien egentligen ser ut. Det är en liten grupp vi reser i, det är bara åtta resenärer plus en guide, eller en reseledare som är Nora, och så en assisterande reseledare som är jag under de två första dagarna. Så det blir en väldigt mysig, trevlig liten grupp. Vi hade önskat vara fler, men det gick inte och det är på gott och ont. Delvis så hade det, det är det alltid trevligt när det är många, men det är faktiskt också väldigt trevligt när det är få och det blir en väldigt fint gemenskap och det tror jag det kommer att bli för. Det. Alla medresenärer är väldigt trevliga. Lite grann positionering på kartan. Här har vi. Det området som vi kommer att röra oss i, det är inte stort, det är inte omfattande, men det är väldigt händelserikt. Det kommer ni märka. Så det är intensiva dagar. Det kommer att finnas lite tid för lugn och ro för att återhämta sig såklart. Men det är mycket vi kommer att se. Här är en karta på Siebenbürgen, eller det som kallas för Transylvanien på tyska. Och vi kommer att lära oss mycket om den tysktalande befolkningen i Transylvanien, Därifrån till och med vår nuvarande president Klaus johannes kommer ifrån, alltså från den här min tysktalande minoriteten Klaus johannes Jag ville bara ta upp detta för att prata om lite grann om politiken. och Det är ganska aktuellt med Klaus Johannes just nu på en större karta än bara den rumänska politiska kartan. Nämligen för att han har lämnat sin kandidatur till att, vara, till att bli generalsekreterare för Nato. Det är lite kontroversiellt på sätt och vis denna inlämning av kandidaturen, men det är spännande och intressant att veta om det. Mer kan vi diskutera under resan såklart, men jag ville att ni ska se namnet Siebenbürgen, vapenskölden med de sju borgarna, denna um, Fantasifågeln, eller gripen nästan, ser det ut som. På blått bakgrund, som ni ser uppe till vänster i hörnet där, ovanför kartan, också de sju borgarna som omfattar eller som, avgör, eller som utgör Zibenburgen, Som det heter på tyska. Då. Lite grann eller en översikt över resrutten. Vi har sex dagar på oss och uh, ungefär 600 kilometer att uh, uh, köra runt. Så det är uh, en ganska jämnt utdelad resrutt. Varje dag har vi några kilometer att uh, åka, uh, några hundra kilometer på ett ungefär. Men det jämnas ut lite grann per, per dag. Vi har tränet, de första tre nätterna på ett trevligt centralhotell i staden Sebes eller Müllbach som det heter på tyska. Och ni kommer att märka att alla, eller nästan alla, orter, framförallt städer inom Transylvanien, har två eller tre namn. Ett namn på rumänska, ett på tyska och ett på ungerska. Så det är en fördelning av etniciteter på ett ganska ojämnt sätt såklart för att rumänska Rumäner är major majoriteten, um, så rumänska är ju uh, majoritetsspråket. Uh, men det finns i vissa byar och i vissa städer till och med, uh, ganska stark ungersktalande minoritet. Och förut så fanns det en ganska stark tysktalande minoritet, men detta var främst innan uh, andra världskriget. Och den tysktalande minoriteten um, har um, om vi ska använda ett dramatiskt ord, så har den decimerats på olika sätt. Dels på ett naturligt sätt, i och med att de redan från slutet på 1800-talet har börjat bli mindre och mindre. Och deras tidigare städer och orter, städer och byar där de tidigare var majoritet, blev mer och mer tätt beboda av rumänsktalande befolkning. Um, och i och med att de var ganska sekluderade eller ganska instängda i sin egen församling eller i, sin egen, uh, i sitt eget samhälle och accepterade svårt uh, <coughs> um, <coughs> andra etniciteter. Alltså det var väldigt sällan giftermål mellan tysksaxare uh, och rumäner till exempel, eller andra ungrare och så vidare. Det var faktiskt ganska sällan och på detta sätt så har stammen stagnerat och det har inte, befolkningen har inte utökat helt enkelt. Men detta var en liten del av anledningen till varför det var mindre och mindre tysktalande äh, med åren, utan dess, den stora andelningen, dels var det andra världskriget äh, och utvandringen i samband med det, äh, när, äh, och sen också deporteringarna till Sibirien äh, efter att Rumänien blev äh, väldigt starkt inflyttat från äh, äh, Moskva äh, under världskriget och äh, efter slutet av andra världskriget, så, äh, så har det en del tysksaxare blivit uh, deporterade till Sibirien och till andra uh, hårda områden. Uh, så detta var en till del av anledningen till varför det har blivit mindre tysktalande i området. Men sen var det också i slutet av 60-talet så var det ett avtal mellan uh, um, dåvarande Rumäniens ledare, eller diktatorn Ceausescu, bättre sagt. Och äm, ä, Västtyskland så hade slutit ett avtal äm, som hade som följd att äm, tysksaxarna fick möjlighet att flytta äm, till äm, Västtyskland. Äm, Västtyskland behövde arbetskraft, äm, Rumänien eller Ceausescu uh, ville ha pengar in till staten, till Rumänien. Uh, och bli av samtidigt med den här, uh, det här elementet som påminde om västvärlden. Så han ville ha utom. dem. Och tysksaxarna ville, såg sin chans att lämna en diktatur. vilket, ja, Vem vill inte det? <när>, När man får chansen att bo någon annanstans i ett land som är en demokrati. Så äh, detta hände då alltså i slutet på 60-talet och sen i, efter kommunismens fall på 90-talet så var det också många äh, tysksaxare som flydde direkt. Då fick de äh, lagligt chansen att, äh, att flytta till, till äh, framförallt allt Västtyskland men andra äh, tyskarande områden också. Uh, så de valde att göra det då i början på 90-talet. För uh, ja, man visste ju inte hur det kommer att bli då och uh, att det kommer att i slutändan bli bra, bra i Rumänien. Så. På detta sätt så från um, städer där befolkningen med tysktalande uh, bakgrund var kanske uppe i 50 procent har det blivit till ja, 0,5 procent nu för tiden. Så det, är, det, har, det har varit en väldigt, inte snabb men väldigt dramatisk utveckling. Så detta var en lång, lång historia för, till, så, som ska förklara anledningen till varför det fortfarande, även med de små procenten av befolkningen, så finns det den, den här dubbla benämningen på rumänska och tyska och ibland även på ungerska som sagt i vissa städer. Alltså man ser um, uh, skyltar vid orten när man åker in i respektive ort som, där det står namnet på orten på um, två eller tre språk. Så som sagt nu resrutten. Äh, ni ser att vi landar där i Hermansstad, Flughaven, alltså flygplatsen äh, Sibiu, som det heter, Sibiu eller Hermanstad, där vi landar. Äh, vi tillbringar, äh, om man tittar västerut, äh, har vi Müllbach där vi har tre och sen åker vi lite utflykter äh, därifrån och sen äh, fjärde Dagen så är vi i Sigishuara där vi tillbringar en natt. Och sen femte natten har vi i Brann i Tötsburg, eh, som det heter. Där vi har sista natten på hotellet där. I närheten av Drakulas slott faktiskt. Några höjdpunkter på resan. Eh, förutom Drakulas slott så eh, har vi en väldigt trevlig vinprovning i medeltida citadellet under um, uh, fortet i Alba Julia. Sen har vi Unesco välkändslistade Sigishuara eller Schlesburg där um, enligt många historiska källor så har Vlad Polspetsaren fötts. Förebilden, uh, på sätt och vis till vampyrfiguren Dracula ur romanen av Bram Stoker. Sen har vi eh, nästan under hela resan olika syn eller utsikter till Karpaterna. Så vi, och vi kommer att vistas mitt bland Karpaterna i närheten av Draculas slott de sista två dagarna. Sen har vi eh, den fina landsbygden eh, och besök hemma hos eh, en liten fårägarfamilj i en liten by. Och nu när vi har koll på sevärdheterna lite grann så vill vi förbereda oss framför allt med dokument. Så redan nu idag rekommenderar jag att ni tar en titt på era pass, att de gäller. Egentligen så räcker det att de gäller fram till eller hemkomstdatumet. Men eh, som standard så rekommenderar vi att man har ett pass som gäller tre månader efter hemkomstdatumet. Detta har vi som en standard bara för att täcka alla möjliga eh, förseningar och eh, allt annat ändringar på eh, reglement och, och så vidare. Eh, sen eh, Enligt förskrifterna så kan man faktiskt komma in till Rumänien med ID-kort eftersom det är inom EU. Sen 31 mars är faktiskt Rumänien också med i Ersängen, så det finns inga um, passkontroller eller säkerhetskontroller uh, för resa in till, till um, uh, Rumänien teoretiskt. Men um, det är väldigt nytt det här, så det var för, först för, ja, det är nog, nog en vecka nu tillbaka då detta trädde i kraft. Så, um, as we speak, så att säga. Fram till uh, uh, avresans dag, alltså den 5 maj, så ska det vara in, inbott, hela detta nya reglementet. Men som sagt, allt det här är nytt, så tänk gärna ha backup, ha lite uh, reserv för, för allt uh, som kan hända. Så ha med ert er pass och det ska vara uh, gärna tre månaders giltighetstid efter hemkomstdatumet. Um, dubbelkolla också så att rätt namn står på er faktura. Det kommer att uh, skickas till er flygbiljett uh, också uh, under dagen idag tillsammans med inspel denna inspelning och äm, äm, sen kommer det skickas ä, eventuella uppdateringar på flygbiljetter kommer skickas ä, ä, tio dagar inför avresan ungefär äm, och då ska all information ni får då gälla, alltså det ska vara den mest uppdaterade informationen. Sen kan det såklart hända saker även dagen innan avresa, så detta kommer. vara observanta på eh, mejl ni får eh, för att vi eh, mejlar alltid och så, såklart eh, om det är något väldigt eh, brådskande eller allvarligt så kommer vi också ringa er. Men eh, i första hand så eh, för eh, tidseffektivitetens skull så brukar vi mejla Uh, ni har fått lite inspirationsmejl med bok och filmtips om uh, resmålet, men um, det kommer uh, att komma lite mer uh, så att ni kan förbereda er uh, andligt också, inte bara dokumentmässigt. Um, väldigt viktigt, det här EU-försäkringskortet, um, detta blåa försäkringskortet som um, Uh, är väldigt bra att ha med sig på resande fot inom EU. I fall av, um, ja, fall av olycka eller att man blir sjuk uh, under resan och att ni behöver lägga in uh, eller uh, behöver vård. Då kommer detta EU-försäkringskort underlätta väldigt mycket. Annars måste man hålla på med att samla betala på plats för vården och samla in alla kvitton och sen skicka dem till Försäkringskassan när man kommer hem och så vidare. Och det blir väldigt mycket osmidigare. Så uh, detta är ju försäkringskort. Om ni inte har ett giltigt uh, tar ungefär tio dagar, tio, tio arbetsdagar att få uh, från att man har ansökt om det på Nätet. Jag kommer att skicka det, er länken så att ni kan göra det. Men gör det ganska omgående så att ni har det i god tid innan avresan. Sen någonting som kanske låter lite ja, mamma-larvigt. Men vi brukar rekommendera det för det kan lätt gå till, glöm, till glömskan. Alltså att, att man glömmer det eller inte tänker på det. Uh, träna gärna och promenera någon timme per dag i samma skor som ni ska använda under resan. Och detta är för att ja, vi har inga riktiga vandringar eller så på resan, men det blir nog att man sitter i samma skor under många timmar per dag eftersom man lämnar hotellet för utflykten på morgonen och är tillbaka på eh, sen eftermiddag eller på kvällen. Så det är bra att ha, med, att ha redan in, inboda skor, alltså som man redan vet hur de beter sig. Så köp inte några nya fina skor, även om de är bekväma teoretiskt, men eh, utan att ha använt dem någon vecka minst innan. Um, och Sen skulle jag säga att redan nu smått planera, börja lägga undan lite saker och kläder för resan. Gör en lista, en checklista, för att inte glömma. Och sen vet jag att ni har angett i blanketten att ni inte har några allergier eller specialkost. Men kommer ni på att ni har glömt att berätta om någonting? Att, att man är allergisk mot uh, till exempel vissa kuddfyllningar eller, eller så. Uh, inte bara specialkost, men också, alltså, inte bara när det gäller mat men också när det gäller det man ska ha på rummet. På hotellet eller i bussen eller så vidare. Så, så säg till oss i, ja, omgående, ganska omgående så att vi kan förbereda så gott vi kan såklart uh, i förväg. Flygtider. Vi har hotat lite grann med det här att det blir ett tidigt flyg och det blir det. Det blir halv sju på morgonen avresa från Arlanda och det är för att tillåta en tillräckligt bra tid på mellanlandningen i Wien. För annars, det andra alternativet hade varit lite för stressigt, lite för tajt. Uh, mellanlandning, alltså 55 minuter hade det varit och det var... Um, ja, speciellt innan man visste om att det skulle vara Ersängen uh, er utan um, passkontroll och uh, säkerhetskontroll däremellan på mellanlandningen så ville vi ha um, uh, utrymme eller uh, mellanrum för eventuella förseningar. Det kan hända att flyget från Arlanda är förtjänat och så kommer man till Wien. För sent, alltså ja, med den här lilla 55 minuters mellanlandningstiden blir uppäten av förseningen och då, då hamnar man hinner man inte med flyget och då blir hela den här dagen första dagen förstörd. Så det är därför eh, rekommendation. Sov. Mycket och gott eh, dagen, dagarna till och med innan avresa. Um, jag vet att man har lite resfeber men uh, försök att planera det lite så att ni har allting klart så att ni inte behöver stressa med att packa och att checka, bocka av checklistor precis dagen innan utan använd den dagen för att slappna av. Ta gärna med en macka på flyget för att även om ni har gott om tid för lunch i Wien om ni blir hungriga, det blir väldigt tidig frukost, eller ingen frukost så att säga, för, för, uh, uh, ja, innan flyget. Det kanske blir frukost på Arlanda eller så. Men ta med en macka, det är alltid bra uh, att ha med sig, för att på flyget så bjuds det på ingenting förutom vatten och en liten uh, choklad, Austrian Airlines choklad, det är Austrian Airlines ni, ni flyger med. Um, Ja, så det är också incheckning. Den är möjlig först 23 timmar innan avresa och ni måste checka in i förväg online för att undvika risk för dubbelbokning av flygbolaget, vilket det är ganska sällsynt. Men det kan hända. Så det som händer då är att man blir erbjuden av flygbolaget. Alltså flygbolaget dubbelbokar och överbokar ja, eller flyg, överfyller flyget. Och då erbjuds vissa resenärer som är dubbelbokade lite slumpmässigt erbjuds att flyga med på nästa flyg, vilket man de flesta kanske gärna inte vill. Man erbjuds ersättning. Jag tror att det är 300-400 euro. Det varierar troligen från flygbolag till flygbolag. Här är jag faktiskt inte så väl påläst eftersom det varierar och det har inte hänt oss i grupp, men det har hänt mig privat när jag har rest. Och då hade jag tur att jag kunde ändå... Det var några andra som accepterade de här 400 euro plus hotellnatt på respektive flygplats. Men i alla fall, för att undvika förseningar och ja, att man inte kommer med på flyget så ska man checka in när det är möjligt, alltså 23 timmar innan avresa. Och då betyder det, vad blir det ungefär klockan? Ja, från och med morgonen den 4 maj kan ni, kan ni göra det. Så gör det då, gärna. Om ni behöver hjälp så ring mig. Om um, ni behöver hjälp med incheckningen, det ska funka väldigt bra. Man får uh, vara observanta nu igen uh, på mejl. Uh, ni kommer att få ett mejl uh, från uh, Austrian Airlines och i det mejlet så kommer det finnas en länk som leder direkt till online incheckningen och det ska vara ganska lätt att checka in online. Är det så att det inte funkar av någon anledning så som sagt ring mig. På flyget tillbaka är det samma gäller det samma sak, fast denna gång är det inte så tidigt flyg, utan flyget går klockan 16 och här kommer vi se till att ni kommer såklart till flygplatsen i god tid. Ni måste som sagt Igen, checka in online i förväg. På detta kommer Nora hjälpa till med dagen innan hemresa. Alltså, då kommer ni vara på hotellet bredvid Dracula slott och där innan middag eller ni kommer överens säkert med Nora så kommer hon kunna hjälpa till. Ni kan antingen göra det om ni är skickliga med att checka in online från telefonen eller om ni har datorn med så kan ni göra det själva. Annars så går ni bara till henne i lobbyn och äh, hon kommer att hjälpa till. Med. Och nu tappade jag min penna. Så. Så det är samma ungefär samma resrutt tillbaka. Alltså ni åker från Sibiu äh, mellanlandning i Wien. Äh, lite kortare denna gång, äh, mellanlandningen, men ändå tillräckligt för att kunna hinna. Äh, till, till nästa flyg och ni kommer till och med hinna med en middag på flygplatsen i Wien. Och så landar ni på Arlanda 22.35 om allt går som det ska. Bagage som ingår kommer också, det kommer finnas en Uh, länk i biljettmejlet som ni får så att ni har allting framför er. Ni behöver inte lägga det på minnet nu, men bara så att ni vet så har ni en kabinväska på 8 kilo, en liten väska som kan gå under uh, sätet framför er och ett stort uh, bagage, alltså en stor incheckad väska uh, på 23 kilo. Och mått och sånt här för bagaget kommer att finnas i den här länken. Så följ alltid. Det kan hända att det ändras fram till avresedatumet, så följ alltid den aktuella uppdaterade länken. Nu lite grann om packlista. Vi har pratat lite om. Redan lite hur man ska bocka av saker redan från och med idag kanske. Och tipset är alltid att försöka packa lätt. Uh, kanske man vill lämna lite plats om man vill köpa med sig någonting. Um, ta, ta inte med bara för att det ingår utan uh, behöver ni kanske inte en hel uh, väska på hela 23 kilo. Ta en mindre väska eller så. Det är alltid bra att uh, inte behöva bära för mycket. Tänk på att till exempel sista hotellet, sista natten på hotell, där har vi ingen hiss och då, uh, då är det bra att ha uh, ganska lätt att bära. Vi kommer vi får alltid lite hjälp såklart av personal där mot en liten drickspeng så får man alltid hjälp. Men, eller bara helt enkelt för att folk är snälla och trevliga och vill hjälpa till. Men ja, det är, det är bra att inte behöva bära med sig för mycket om man inte behöver. Ja, kläder i lager eftersom just nu vädret väldigt fint i Transylvanien på många ställen. Cirka 20 grader, men på natten kan det bli 7 grader. Så just nu, men om 2-3 veckor kan det bli annorlunda. Det kan bli regn. Det kan bli mycket varmare eller till och med kallare. Men alltid bra att ha med sig fleecetröja, regnjacka eller lättviktsjacka, bekväma långbyxor, lättare tröjor och t-shirt. Vi rekommenderar alltid stängda skor, inga sandaler, inte ens sandaler med strump, strumpa eftersom det är... Det finns, då minskar man risken för um, olyckor. Det har hänt, faktiskt uh, inte bara en gång med våra resenärer, att de har ja, dragit uh, troll i väskan över uh, tån och så gick nageln av och så vidare. Så, Bättre med bekväma, st uh, stadiga, stängda skor. Uh, ta med några accessoarer om ni vill uh, uh, piffa till det lite grann för avskedsmiddag och så där. Um, men det är verkligen lätt uh, in, ja, um, casual uh, uh, klä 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 klädsel, så det är inte inga klädkoder som är väldigt eleganta. Absolut inte, utan framförallt ska man vara bekväm. Um, det kommer inte vara jättesoligt, men det kan vara lite vind, framförallt i Karpaterna. Så det, någon lätt mössa kan vara bra att ha med sig. Um, regnponcho eller litet paraply. Men paraply uh, ska inte vara i handbagaget, det lilla, uh, för då kan man kanske bli av med det, det i säkerhetskontrollen. Um, solglasögon är alltid bra. Um, öronproppar för uh, att sova på hotell. Oavsett hur bra isoler ljudisolerat det är så kan det alltid komma några ljud som man inte är van vid. Medicinrekommendationen eller standardrekommendationen är att man tar med sig originalförpackningen för receptbelagda medicin. Det är upp till er om man vill följa detta, men vi rekommenderar det som står i föreskrifterna. På apoteket kan man ta fram en medicinlista med alla sina receptbelagda mediciner som då kan gälla ifall att det blir en kontroll. Sen är det alltid bra att ha en mini första hjälpen kit, även om chauffören brukar ha i sin buss minibuss en, en sån där första hjälpen kit. Men det är bra att ha en egen med lite plåster och munskydd är ingen plikt alls längre, men det är bra att ha med sig. Vem vet, kanske någon blir sjuk på resan. Det är alltid bra att ha med sig lite backup och handsprit för att ibland hinner man inte till toaletten när man ska servera någon liten tilltugg på, i bussen eller eller så. Så det är bra att ha sin lilla handspritflaska med sig. Så kläder, skor, lite finkläder men inte alls eh, någonting som man ska tänka för mycket på. Eh, kanske en lite trevligare eh, för en middag, eh, avskedsmiddagen kanske. Eh, Nån solhatt eller ögon, öronproppar, medicin och munskydd, handsprit. Trots att vi inte är i covid äran längre. Tack och lov. Eh, som sagt, vädret kan variera. På natten kan det vara ner till under 10 grader. På dagen kan det vara 22 som jag såg nu på prognosen 22 grader i Sibiu eh, om två dagar. 25 eh, mot helgen denna vecka. Vi vet inte hur det blir om ett par tre veckor när vi har avresan. Eh, lite dag för dag, eh, Framförallt på flyget ska man vara bekväm och tillräckligt eller lagom varm. Det är aldrig, inte ens på högsommar blir det så att man dör av värme på flyget. Det är alltid bra att ha långärmat och långbyxor på flyg, även på högsommar. Sen, Dag för dag så har vi främst stadsbesök. Vi är lite på landsbygden också, men det är inte så att vi går på någon bondgård uh, i lera och sådär. utan det ska vara bekväma, ganska lätta skor, men gärna om det går vattentätta. Uh, för det kan komma stora mängder regn också. Inte så ofta vid den perioden vi åker, men ja, det kan komma. Uh, och sen... Uh, Ja, framförallt vårkläder misstänker vi att det kommer att behövas. Men förvänta er olika skiftningar, framförallt i bergen. Um, I Bran och Brasov så kan det vara väldigt obestämt väder. När det gäller pengar så är uh, valutan i Rumänien inte euro utan det är lei. Eller leu när det är en och lei när det är flera. Flertal. Um, kursen ligger på 2,30-35 2, kronor för en uh, RON eller LEU. RON är uh, valutakoden, alltså motsvarande SEK. RON, RO, står för Romania, N står för ny valuta eftersom det var uh, inte så nytt längre, men för ett tag sedan så hade det bytt till, till ny um, kurs. Uh, så nu uh, Ser det ut så här en ron eller lej blir 2,35 SEK eller kronor. Kortbetalning funkar på de flesta ställena. Jag och min familj när vi åker till Rumänien brukar aldrig växla här i Sverige, utan det vi gör är att vi tar ut från bankomat direkt när vi anländer. Alltså på flygplatsen finns det bankomat. Vid hotellet finns det också ett, en bank och bankomat, så det är Uh, på många ställen man kan ta ut och man kan också på många ställen betala med kort. Kanske inte på landsbygden i en liten, hos en liten hantverkare och så om man vill, besöka, om man vill köpa någon, ett litet hantverk eller så. Uh, kanske då behöver man betala med, med uh, kontanter. Uh, till dricks kan vi också rekommendera att ha lite uh, undan kontanter. Uh, Enligt uh, uh, programmet, när det var på tal om att det ska bli 25, uh, minst 25 personer som priset var beräknat, så uh, hade vi råd att inkludera uh, dricksen. Nu tyvärr så behöver vi lite stöd för att uh, dricksa till, uh, till våra Serveringspersonal och chaufför. Uh, så det är, det är uppskattat. Uh, såklart. Det är inget obligatoriskt. Uh, men det är lite annan kultur med dricks i Rumänien än vad det är i Sverige. Det är lite mer man förväntar sig där som uh, skipare eller, uh, eller chaufför än vad man gör här i Sverige. Som sagt, euro accepteras inte för betalning. Uh, men ni kan ha lite euro mer uh, eftersom vi mellanlandar i vin där det används. Och på flygplatsen i Sibiu används också euro så ni kan ni kan använda det där. Så det är bra. Det är bra att ha lite euro kontanter med sig om man har det redan hemma, men man ska inte behöva växla äh, speciellt för det. Om man vill växa och har redan några kontanter med sig från hemifrån så går det bra med Forex. Nu tänker jag bara väldigt kortfattat gå igenom programmet dag för dag. Det blir intensiva dagar som sagt, att man åker på morgonen och är tillbaka på sen eftermiddag eller kväll. Utflykter som, som börjar inte jättetidigt, lagom tidigt, men i alla fall, det börjar på morgonen och eh, ni kommer att få program med klockslag eh, dag ett eh, så att ni kan följa exakt program. Såklart, detta är subject to change, alltså det kan komma förändringar och det kommer såklart finnas några stunder fritid för egna upptäckter också. Vi försöker lämna lite luft varje dag, lämna lite utrymme. Och ni kommer få lokala rekommendationer för restauranger, för vissa luncher och middagar. Vissa måltider är inte inkluderade. Då hittar ni på egen hand och då får ni lite lokala rekommendationer. Nu dag för dag, dag ett, Mühlbach eller Sebes, min och Noras hemstad i Zibenbörgen. Det är en av, faktiskt en av de sju borgarna. Det som ni ser här, den här panoramabilden, är tagen faktiskt från hotellet där vi kommer att bo. Från taket på hotellet och det ni ser långt i bakgrunden det är en rödaktig ravin. den röda ravinen, så heter det. Det är Mini Grand Canyon of Transylvania, så att säga. Vi kommer inte att vandra där. Det, det finns vandringsled, men vi gör inte det under denna resa. Utan vi kommer att beundra det från ett håll. Vi kommer att passera förbi det flera gånger under utflykterna. Detta är Hotel Leuldaur, hotellet vi kommer att bo på. Väldigt uh, nära allting, det är mitt i centrum. Uh, det finns lite, som sagt, bankomat, apotek i en liten, litet galleri. Um, som är precis nedanför hotellet. Um, här är min gamla skola. Som ni kommer också att få se. Det ligger också väldigt nära hotellet. Och här är bara så, för att få en känsla från uh, Ungefär samma resrutt som vi hade förra våren, ungefär samma period också under maj 2023, hade vi en SPF-grupp från Skåne. Dag två har vi en utflykt till Hermanstad, eller Sibiu. samma stad där vi landar. Men nu får vi uppleva staden, inte bara flygplatsen. Staden med tusen ögon som det kallas, och det kan ni gissa varför när ni ser husens vindrutor. Och på kvällen så har vi äh, den här äh, hemma hos upplevelsen. Det är faktiskt en, äh, en familj som äh, tar emot oss på sitt äh, värdshus. Äh, Fåren kommer inte vara hemma då, då är de på, äh, på bete. Äh, men de kommer förmodligen, förhoppningsvis, äh, ta emot oss äh den här familjen som är väldigt trevlig och där äter vi lite um, hemlagad mat. Och lär oss lite om traditionerna kring påsk. För vi är där faktiskt precis under påskperioden, alltså uh, den 5 maj uh, då vi landar, det är ortodox påsk i Rumänien. Så Rumäniens befolkning är majoritetsortodox. Uh, uh, och vi firar då påsken. Tillsammans. Så ni får lite bonus eller lite upprepning på påsken detta år. Ni får fira två gånger. Dag tre äh, har vi äh, besök på äh, vår Citadellet i Alba Julia. Äh, och en väldigt trevlig vinprovning. Och äh, lite fika hemma hos mina föräldrar. Jag kommer att berätta lite om påsktraditionerna. Den autentiska folkloren kommer faktiskt ske under besöket i Sibille istället. Det här är lite fel ordning i bilderna, men ni kommer förmodligen få uppleva lite... Inte folkdanser som man ser på tv, men lite autentiskt och lite... Ja, lite känsla, lite på riktigt. Sen dag fyra så åker vi till Schesburg, eh, som det heter på tyska. Eller Här sägs Vlad Polspetsaren, förebilden till Dracula, vara född. Och vi äter faktiskt en måltid i hans misstänkta födelsehus. Och här är några in, inuti i, i interiören på eh, Vlads Pålspetsarens födelsehus. En liten väldigt trevlig, mysig gata där. Och eh, där är jag när jag guidar en liten grupp för några år sedan på Citadellet. Eh, här är hotellet, ett väldigt trevligt hotell. Eh, ett gammalt adelshus, nästan som ett palats skulle jag säga. Väldigt fina rum. Inte alla rum ser precis ut som det här. Jag måste erkänna att jag valde ut det finaste rummet för att visa på bild. Rummen ser olika ut, de är olika inreda. men de är väldigt fina. Det är ett boutiquehotell som det kallas. Så det är. Rummen är inte likadana. Uh. Här var bara en stämningsbild från senaste gruppresan i höstas med Nora som hon hade med en svensk grupp i Sigishuara. Sen dag fem har vi ett besök på en kyrkoborg där Karl den XIIs soldater sägs ha donerat pengar för orgeln där och lite annat. Det är en väldigt intressant och trevlig kyrka, väldigt mysig kyrka. Kyrkoborgar är en, vad kan man säga, vanlig eller en ikonisk bild av Transylvanien. Det finns ungefär 300 som står kvar i Transsylvanien av de 500 som har funnits tidigare. Många har tyvärr förfallit under århundradena, men det finns fortfarande ett antal kvar. Och detta, eller denna kyrkoborg är en av de bäst bevarade. Ni kommer att se och lära er en hel del om hur tysksaxarna, för det är de som byggde dessa kyrkoborgar, tänkte och planerade eh, sin vardag och eh, anfall från fiender med dessa kyrkoborgar. Och sen blir det besök på Draculas slott. Innan dess blir det oj, innan dess blir det äh, staden Kronstadt eller Brasov som det heter på rumänska. Väldigt trevligt. Fritid där finns det också för lite egna äh, promenader och äh, shopping. Och sen på eftermiddagen som sagt, det blir Draculas slott. Och ni bor. Väldigt nära Draculas slott. Här vill jag ta fram den sanna historien och det kommer ni få reda på. Ni kanske lite grann redan känner till att det inte var så mycket drakula kring det här slottet, utan det var mest ja, tyska orden, de teutonska riddarna alldeles i början på 1200-talet. Sen från 1300-talet så hade det varit tysksaxarna och sen... Um, i början på 1900-talet, man bestämt 1920-talet, så har drottning Marie av Rumänien fått denna, detta slott som gåva. Så hon har tagit hand om det och omvandlat det till ett mysigt hem. Och så kommer man att märka att det är ganska mysigt faktiskt inne på slottet, så man tänker inte på någon Dracula. Men kopplingen till Dracula får ni också höra från vår reseledare. Ni bor väldigt nära. Det ser faktiskt långt ut. Fast det är bara cirka 10 minuters promenad till slottet från detta trevliga pensionat som ni bor på. Dag sex är sista dagen på morgonen. Tidig morgon, ganska tidig morgon. Efter frukost så åker ni genom Karpaterna mot flygplatsen. Men innan flygplatsen så hinner ni faktiskt med en väldigt intressant och spännande upplevelse som heter Vultoare. Vultoare på rumänska, det betyder um, den här virveln som skapas av en bäck i en sån där um, ja, uh, människobyggd naturtvättmaskin som ni ser på bilden. Och mer om det kommer ni uppleva på plats och se hur man tvättar på ett väldigt ekologiskt och hållbart och miljövänligt sätt. Ni äter lunch på en trevlig, trevligt värdshus innan flygplatsen och sen blir det hemresa. Ni kommer att vara i god tid och flygplatsen i Sibuni kommer att märka det är väldigt liten och väldigt effektiv flygplats. Så med detta vill jag säga tack, la revidere och vi ses i Transsylvanien. För frågor så är ni välkomna att mejla eller ringa. Det är nog bäst att försöka mejla först. Om det är något brådskande så ring gärna, men ibland sitter jag i möten och vi är ett ganska litet företag så vi kan inte alltid svara direkt när vi sitter i möten. Och vi har ingen växel riktigt, någon kollega som sitter och svarar, men ni är väldigt välkomna att mejla och det kommer på mejl lite mer information. Är det något vi har missat eller om ni känner att ni saknar information så är det bara att höra av er. Tusen tack för uppmärksamheten och vi ses väldigt snart. Ha det så bra!